allesammans och hjärtligt välkommen till min Legacy Challenge! Oh, det är rea-dag idag! Nice! Du går iväg till jobbet! Hejdå! Hejdå! Lycka till! Det har varit väldigt svåra dagar just nu, så jag funderar på Sax kan nog vara hemma lite. Och hon får gå till skolan som vanligt, men han behöver träna lite. Och sen ska han skaffa sig en överraskning, funderade jag lite på, till Nadine som hon skulle få ta ansvaret för. Jag har gjort, här, titta, hobbyrummet. Aces Cookbook, lite priser från Ara, deras bröllopsfoto, lite sånt. Sen de här satte jag in här. Oh, det skulle jag kolla förresten. Får man något pris från dem? Var hittar man dem någonstans? Är det här? Där. Jag ska lägga in lite medaljer på honom. Där. Jag har hittat väldigt mycket grön trädgårdsgrej här nämligen. Får man något pris för det? Jag vet inte. Tydligen, jag trodde man skulle få det. Okej, men det spelar egentligen ingen större roll. Så ser det ut där. Här kommer jag fylla olika hörn med allas. Jag vet inte riktigt vad man ska ha för honom, men typ kanske någon cool disco-lampa. Finns ju den här där det hoppar i lampan. Det är lite disco-festaktigt. Om man kan hitta någon, jag vet inte riktigt. Har du redan ätit, gumman? Hur är det med dig? Du har gjort läxan. Ska du... jag är nog dags att sätta på värmen igen, känner jag. Vad behöver du göra? Lek. Så. Ska vi gå och sätta på värmen igen då? Kostar mer. Det här tror jag inte hjälper. Släck. Jo! Jag vet inte om jag sa det nu. Funderade lite på om vi skulle skaffa ett husdjur. Jag tänkte ta egentligen ett husdjur som jag inte vill ha egentligen. Och det är en katt. Är du, var du hungrig förresten? Nej, du kan gå och stoppa undan. Så. Det tar sån tid innan ni blir av med det. Så, när jag funderade på det så ska... För katter behöver man ju inte gå ut och gå med. Men att liksom Nadine kunde få ha ansvaret för den katten. Lägg i katalogen. Så, den är så rolig. Hur går det för dig? Yes. Vad skinskig respekt. Finns det här ett spel? Vad coolt! Ska du gå till skolan? Du kan gå på toaletten och sen kan du ta dig en uppiggande dusch. Du ska arbeta hårt. Vill du inte gå till skolan? Du ska väl gå till skolan? Var inte det lite konstigt? Det stod ju att hon skulle gå till skolan, men nu är det om 24 timmar. Ja, men då får de ha lite pappa-dotter-tid, känner jag. Oj. Du kan gå och kasta bort efter pappa. Har jag nog glömt? Kan barn koka te? Jag måste testa det. På te borde de ju kunna dricka. Espresso, kaffe. Vad är det? Airfryer. Den måste vi testa. Gud vad stor den var.
bara se här. Kan barn... Vad konstigt, de borde ju kunna få ta te, tycker jag. Då tar vi bort den. Testar vi den andra då. Annars är det ju liksom ingen mening. Nej. Jag kan förstå att man inte vill låta barn dricka kaffe med all koffein i, men det andra borde inte göra någonting. Så. Har du redan duschat? Du måste... Ska du... Åh, satte jag RFs dator här också som han... Du kan gå... Vad går man att göra det då? Hushåll... Om jag inte hittar någon som passar så ska jag fixa ett ställe de kan åka. Nej, vi ska hitta någon här. Adoptera en katt. Så. Ska du gå och... Åh, Pixel. Åh, titta. Ska vi ha en vuxen eller en kattunge? Det är kattunge. Hona. Hona. De är vuxna. Pixel, hona, hona. Låter katthonen? Undra om katten löper. Jag kommer ändra förmodligen deras traits. Det står ingenting. Åh, titta! Men gud vad söta de är. Vad heter den? Mochi. Mochi. Pixel. Mallory. Om man tittar på öronen där, nej! Kakan. Vad är det för skillnad på de här? Det är samma katt, vad är det för skillnad på dem? Den är steriliserad. Funderar nästan på, för jag vill inte ha kattungar. Så vi tar den där. Det gör vi, så. Så. Vad vill du göra då? Ska du gå hit och så kan du aktivera, titta på den. Sen kan du öva lite yoga. Vi ser, titta! Titta! Kom hit, de har redan kommit. Försiktig presentation. Du kan gå och prata med honom. Lite. Åh, titta, lille. Oj! Kunde du gå ner för trappan? Åh, sätt. Åh, titta, ni kan gå. Jag ska göra så här. Jag ska sätta på det här, för det brukar jag ju glömma varenda gång att jag tar av totalt. Så. Hälsa på katten. Kissen, lär känna, klappa, godisbit, erbjud vänskap. Åh, vad fin! Skulle du vilja ha det? Ja, hon gillar katten! Dela vardagsstämning. Är det rea på katterna då också, eller? Kommer brevbäraren, tror jag. Vad tycker du? Vad tycker du? Nu har de ökat. Nu har de ökat räkningarna. Ska vi adoptera katten? Adoptera? Ja, hon vill ha katten. Ja. Nej, men du ska inte gå och lyssna på musik.
Är du säker på att du vill adoptera det här husdjuret? Det är ett stort ansvar att ta hand om ett nytt husdjur. Mochi! Mochi! Ja, det tar vi. Tar det. Så ska du leka med laser så. Och så kan du... Jaha, flyttade vi inte in den där? Det var ju lite meningen. Du kan gå till hobby, öva på sparring, sen kan du träna lite. Sen när du kommer hem, var är nu brevlådan där, så kan du betala dem. Är du glad för katten? Oh, vi måste ju skaffa kattsaker till den också. Vänta lite. Var ska vi ha det någonstans? Ska vi ha det här? Är det sidan av musiken för guds skull? Nej, det har vi inte. I köket? Där vill jag inte ha en kattlåda. Kattlådan har vi väl egentligen här inne, tänker jag. Jag funderar lite på, tar du de här så får hon ju inte lära sig att ta ansvar. Vi tar den, där är risk att jag inte ser den. Vi tar den här, det gör vi. Vi tar en grön. Oh, förlåt mig, vi tar den där. Och så ska kattmaten vara, ska den vara in hos dig, för risken är att du glömmer och fylla på. Ska vi ha en grön? Där kommer jag bara strunta i. Du måste ju lära sig att ta ansvar. Vi tar, kommer vi se den? Och så ska vi ha lite leksaker till katten. Vi kan väl ta... Vad är det för skillnad på det? Katthusarna? Regnbågsutgåva. Den är billigare. Vi tar den. Och så tar vi ett garnistan i den färgen. Så vi har en till. Tar en liten... Är det för katter? Ja, det är det. Så! Bra! Och sen när du har lekt med katten så fyller du på och ropar på Mochi. Ja, Mochi! Titta! Hej, Mochi! Vad söt du var! Jag brukar för att oftast inte ha tålamod med katter, men i och med att jag vill att hon tar ansvar för vad fint att det står där mitt i, så man låtsas att det står någonting om dem där. Kan du gå och fylla på mat? Så, kan du gå och fylla på mat? Det här är ditt ansvar nu, sen får du byta klädstil så. Du kan inte gå med varma jackor inomhus. Så, kan du gå och fylla på mat? Kom, Mochi! Kom, Det älskar jag med katter, med att de kan leka med, alltså... Få sådana lära för natt, men det kan i och för sig hundar också få. Hundar kan också jaga sin svans. Så, kan du kolla på Mochi? Kom Mochi, använd. Du måste gå på toaletten, gumman. Kom Mochi, kom där, kom. Åh, vi måste ju ha någonstans katten kan ligga. Åh, det måste vi skaffa. Det är inte säkert att de kommer att ligga här precis, men vad ska vi ha? Du har den. Vad ska vi ha? Vi tar den. Ska vi ha den? Så, och katter, vill inte en katt ligga där så gör de inte det. Så,
oj, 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 oj. Så, gå och tvätta händerna. Och se. Nej, ge boll till Michi. Jag tror de kunde leka med den, kan man inte det? Katten kanske får upptäcka den själv. Jag vet inte. Så, kan du ge bollen? Pip, pip! Vad ska du nu då? Men gud, vad är där? Hur är det med dig? Ja, nu klickade vi bort henne. Vill du inte träna mer? Ja, men gråt du då? Det är helt okej. Oj, den skräck. Ska vi se här. Be att ligga ner. Ska vi se om... Oj, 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 oj! Åh, Mochi! Mochi! Vill inte? Vill inte? Vi kallar på... Kom, Mochi! Kom, Mochi! Det lyssnar du på. Be att ligga ner. Så. Kan du ligga ner? Kan du göra? Kan du äta mat? Ja, eller vad gör du för någonting? Du kokar kaffe, okej. Okay. Hur länge ska du sörja din mamma? Det får du göra så vill du inte då. Vill du ligga ner? Nej, du vill inte. Okej, okay. Kasta bort. Oj, oj! Åh! Sonny! Nej, du ska inte leka i det. Du går slänga det. Så. Den här skulle jag vilja testa och se lite. Från Sonny. Onion rings. Oh my god. Hard boiled eggs. Vi tar och testar den här. Så. Bra gumman. Ska du gå och titta till katten igen? Hej. Prata med. Klappa. Ge godis ut. Behöver man visa? De vet väl automatiskt var den är någonstans, va? Blir det flera? Blir det bara till dig? Jag tror vi får flera stycken ju. Grasp something to eat. Så sen tänker jag om att du måste gå och träna lite. Träna. När kommer du hem? Har du gjort för högsta poäng i maskinskrivespelet? Finns det? Spela spel. Ah, är det den? Nej, tanken. Vilken är det? Okej. Tangent. Den ska vi träna lite på. Jag vet ju inte om det går. Men... Och du tränar... Kom igen! Oh, grattis! Grattis! Vad glad jag blir! Vad du är duktig! Marschera omkring! Coolt! Coolt, coolt, coolt! Gud vad trevligt, hur gör man det då? Marschera omkring. Så, varsågod. Varsågod. Hur länge kommer hon att göra det nu då? Jag har ingen aning hur länge det fungerar överhuvudtaget. Så. Du tränar. Men du, har ni inte dukat ifrån efter det? Städa undan, städa undan. Åh, snygg min du hade då. Så. Städa undan.
Så. Har hon några kompisar vi skulle kunna bjuda över? Varför? Vi måste bjuda hit vad heter han? Sax lilla syster en gång. Jo, men du har ju han. Bjud in. Han måste ju ha kommit hem från skolan nu. Vill du komma in och leka? Jag vet vad vi skaffat till henne. Vänta lite. Jag vet precis vad vi ska skaffa. Eller så vill han bara visa katten. Kan man göra det, tro? Den här funderar jag på. Eftersom hon har fått alla de spelen av sin pappa. Var är den någonstans? Där är den. Och finns den i din färg? Så. Så. Har han kommit den, tro? Nu. Där kommer han! Kommer jag inte ihåg vad han hette. Thomas. Bjud in. Och så ska vi handling bilda grupp. Så. Hej Thomas! Vill du komma in och spela med mig? Jag har fått en katt! Titta, han så små. Hej! Kom igen där! Kom igen där! Kan du inte? Vill du spela någonting eller? Kan du visa, kan man visa katten? Kan man göra det? Nej, du ska inte uppmuntra och missköta dig. Nej, det kan man inte. Ska ni gå och strid mot Thomas? Ni ska ta den. Så. Ska vi se vem som vinner? Kom igen då! Jag tar bort det där, så. Vem vann? Jag vet inte. Det är hon som hennes den där, om man tänker på den, för då måste han ju ha den. Går det bra för dig, Nadine? Vilken min! Går det inte bra, Thomas? Går det inte bra? Nej! Syn, lär känna. Skämt om elefanter. Fråga om favoritdjur. Fjanta sig lite. Så nu får han gå hem, för du börjar bli lite trött, tror jag. Och där kommer kisen! Emoji! Hitta, nu tar han! Kom igen där! Men så gick du rätt över! Hej då, Thomas! Det var Thomas, va? Ja, det var någon som inte säger fel. Hej då, Thomas! Ha det bra! Ska du testa den och se
om det går. Så, du behöver gå på toaletten, sen får du duscha. Vad gör du då? Du behöver duscha och gå på toaletten. Så. Större scenkonst. Jag tycker om man har den här avstängd, då borde inte det här komma upp, tycker jag. Jag tycker inte det. Hon ska vinna, få högsta poäng. Hur vet man det? Så. Vad rolig grej detta. Nej, det gick inte. Oj, nu är det dags att gå och tömma det, men du måste spela klart först. Har du det tråkigt? Kom igen. Pappa. Och sen kan du ställa kattlådan. Hur är det med dig, gumman? Nej, du ska gå och... Men varför väljer ni kaffet när ni ska gå och lägga er? Det är lite tidigt visserligen, men sov. Nej, vi vill inte. Sov. Sov. Hur länge måste hon göra detta innan det blir klart? Hur länge ska hon sitta med? Jag tänker, nej, du får strunta i detta. Du får gå och tömma kattlådan, för sen måste du lägga dig. Så. Så igen för idag. Tror du går nästan att lägga den närmare när du är klar. Och så ska vi kalla på... Så, men jag tänker ta och avsluta här, så ses vi snart igen, så ha det jättebra. Hej då allihopa!